Jag håller stenar på Chelsea i den finalen. För det har alltid gjort. Efter Liverpool naturligtvis. Men Bayern München har alltså ett lag med mer folk som kan avgöra, tror jag. Du har Gomes, du har Ribéry, Robben, Müller. Det är fyra grymma målskyttar. Chelsea förlitar sig väldigt mycket på Drogba. De andra, Ramirez, är avstängd. Så att frågan är vem som ska göra de målen för Chelsea om inte Drogba gör det. Så det tror jag är lite fördel Bayern. Men jag håller på Chelsea. Fotbollen betyder jättemycket för mig. Det är ett sätt att må bra. Jag tror att Bayern München vinner med 2-1. Det är fruktansvärt bra fotboll och många, många bra lag som slåss om det. Det är klart en höjdpunkt för alla fotbollsälskare. Champions League-final, absolut. Då är det fullknökat på stadion och alla skriker till höger och vänster. Och får se vem som är bäst för dagen. Det är inspiration också. Men det är alla de här Champions League-matcherna, är det verkligen. Man går och tjuvtränar på dribblingen efteråt. Eller det där lilla skottet som man satt med. Det är kul för det går fort och det är närkamper och det kan smälla riktigt ordentligt. Jag tror att Chelsea kommer vinna Champions League-finalen ikväll. Nästan löjligt att säga, men fotboll rinner i mina ådror. Det påverkar ens vardag. Man hjälper varandra, man finns alltid där för varandra. Man svettas, man blöder och man tränar tillsammans. Det är gemenskap. Tillit till varandra. Man sätter upp ett gemensamt mål och så strävar man mot det. Och försöker fullfölja helt enkelt. Det är allt eller inget och jag nöjer mig inte med andra plats utan det är all in. Att vinna är ju beviset, det yttersta beviset på att man faktiskt är bäst. Vi snackar enorma glädjeyttringar, enorma besvikelser tyvärr ibland. Man är nu ett nervåk, skulle väl kunna sammanfatta det. När jag ser mitt favoritlag så går pulsen upp. Jag kan bli asocial. Går in i min egen lilla värld, lever mig in i matchen. Man är så fokuserad när man håller på, så man glömmer precis allting annat. Mitt bästa fotbollsminne, jag vet inte, det är svårt att säga liksom, för det... Men det är klart att spelar du hemma på ett Ullevi med IFK Göteborg eller spelar på Anfield och du har 45 000 i ryggen, det tror fan att du lyfter liksom. Har du lite småkramp, då kan du springa 10 minuter till liksom. Det är inga bekymmer. Jag har ju inte då fått vara med på de stora arenorna och spela. Men jag har ju min kära far som kommer och han åker ner från Trollhättan för att se på mina matcher här i Göteborg. Och är fruktansvärt dedikerad och det betyder faktiskt väldigt mycket, även fast jag aldrig har sagt det till honom. Ja, det står 2-0 efter första halvlek och sen så gör Neuner 3-0 i slutminuterna. Jag tror just ikväll så håller nog inget lag tillbaka utan det är final och riskerar gult kort så behöver inte riskera bli avstängd utan det är sista matchen på året och i Champions League-final så gäller allt. Jag är uppvuxen med en pappa som har tippat lite själv, gärna matchresultat. Jag är rätt säker på att Bayern vinner med 4-1 ikväll. Lite på ren odds. Drogba gör sista målet, men det räcker inte. Ibland hinner man inte, men då finns ju livebetting. Och då kan man ju tippa på livebetting även i telefonen. Ikväll kommer jag betta på att Mario Gomez gör det första målet. Via Unibet så kan man nu hitta några bra drag, både gällande nästa målskytt, halvtidsresultat och så vidare. Så att... Det är absolut en extra krydda att kunna spela lite tillsammans med matchen helt enkelt. Matchen ikväll tror jag vi har skjutit av Thomas Müller. Det blir Lampard på straff. Halvlek 1-1. Jag skulle lägga mina capricioses på Frank Ribéry ikväll. 3-1, det bara är så. Jag måste säga, jag älskar att kolla på Champions League och jag älskar att kolla på EM och VM. Men att uppleva det och göra det själv tycker jag är något helt annat. I slutändan så måste det vara kul för att lyckas och det är där som är grundbasen till allting. Det är ju bara för att det är så jävla roligt. Sen om man minner division 2, division 6 eller allsvenska, det är precis samma. Det är lika stor glädje varje gång man vinner någonting.
Jag tror jag är en tävlingsmänniska i det mesta jag gör. Känslan man har efter en bra prestation, det är den man vill åt i fotbollen och i vanliga livet också.